God dag. Hej. Vill du ha choklad? Nej tack. Nej men, titta. De har lagt bajs i chokladasken. Marabou bajs. Ja, det är inte klokt. Nej. Jag tar den i alla fall. Alltså? Kanske någon ny smak bara. Marabou bajs. Ja. Jo då. Det går nog. Men du har bajs på skorna också. Nej, det är choklad. Är det också nytt mode? Nej, men det är choklad. Jag tror att du har gått runt hela dagen utan att veta att du har bajs på skon. Nej, det var en halvtimme sedan. Tror inte du det? Nej, Jag önskar att jag också hade bajs på skorna. det är choklad. Mamma brukade alltid säga att bajs på skorna ger tur. Jag skiter i din mamma. Jag tror inte på henne. Inte jag heller. Jag skiter i henne. Håll käften. Hon brukade alltid säga att Men, jag blundar så får jag bajs på skorna. och? Men jag lyckades aldrig med det. Vem bryr sig? Jag försöker igen. Nej. Får jag bajs på skorna?